God morgon och varmt välkomna till morgonsoffan i Smedjebacken. Så fantastiskt kul att vara igång igen. Ett långt uppehåll, man saknar ju det här verkligen. Jag är helt övertygad om att dagens soffa blir mer spännande än de tidigare. Så tittar jag på karn bredvid mig. Vi ska köra igång. Så jag hälsar världens bästa Julia välkommen. Ja, tackar, tackar. God morgon. Varmt välkomna allesammans till höstens första morgonsoffa. Och jag håller med, det kommer bli en spännande morgon tror jag också. Men innan vi drar igång så vill jag som vanligt gratulera dagens namnsdagsbarn. Så känner ni någon som heter Helge så får ni gratulera honom idag. Och så är det ju såna här temadagar. Och idag är det den internationella översättningsdagen. Och det passar ju bra när vi ska prata lite japansk affärskultur här längre fram med Samarkand. Så är det. Ja, varmt välkomna som sagt va. Och Roger, du har ju redan den här morgonen fått börja känna på lite av våran gäst här, Pontus Lindman. Varmt välkommen. Tack, tack. Du är magiker. Ja, precis. Det är det jag är. Ja. Världskänd magiker. Ja, jo, men det, jag åker runt och gör det här över hela världen. Har du räknat några gånger så där hur många länder du har varit i? Nej, inte hur många länder jag har varit i. Har du varit typ i Kina? Ja, Kina har varit i. Oj, då har du varit långt bort. Ja, jag har varit väldigt långt bort. Apropå och kört. Apropå den här översättningsdagen som är idag. Då. Precis. Ja. Vi ska återkomma till vad du gör här i soffan i Smedjebacken. Men vad var det Roger fick göra här när folket droppade in? Men jag bad Roger för en liten stund sedan att han skulle rita en sak. Så han fick en liten whiteboard och så skulle han då rita upp någonting som han kunde rita. Jag frågade då ganska tidigt om han var duktig på att rita. Det erkände han ganska snabbt att han inte var. Och det är inte jag heller. Men jag tycker att det är ganska intressant med vad man kan göra med teckningar. Yeah. Så Roger, du har alltså ritat någonting. Det stämmer. Yes. Och detta har jag videofilmat så att det liksom inte är så att vi hittar på det här. Mm. Ja, men precis. Så att Roger, nu kommer vi göra så här. Jag kommer ställa ett par frågor till dig. Och du får svara precis hur du vill på mina frågor här. Det viktiga är att du svarar så som du tycker och känner. Så till en början nu, var det en liggande eller en stående bild du ritade? Den är liggande. Den är liggande, okej. Okay. Ritade du det här av någon speciell anledning eller var det bara det första du kom på? Det första jag kom på. Det första du kom på, okej. Okay. Så du gör vi så här, jag vill att du bara tänker på hur den här teckningen såg ut. Och så skulle jag vilja att du, helt oberoende av det här, bara säger en färg, vilken som helst. Röd. Så nu har ju inte vi någon typ av ögonkontakt utan du kollar rakt ut där och svarar på mina frågor. Så röd. Ja, det stämmer. Han är lite nervös. Ja, jo, men det... Nej, det är jag inte. Okej, okay, så Roger, röd i alla fall. Då gör vi så här. Jag skulle vilja att du säger en slumpmässig sak, precis vad som helst i hela världen. Vad hade det blivit då? Herregud, höll jag på att säga. Skorsten. Skorsten. Ja, okej. Okay. Har du åkt förbi hemma hos mig där? För vi har hållit på och byggt om skorsten och lagt om tak nu de senaste två veckorna. Jag vet faktiskt inte var du bor. Nej, men då så. då gör vi så här. Skrev du under vad det var för någonting? Ja. Jättebra. Så, jag var ju skrivkunnig i alla fall. Du var skrivkunnig i alla fall. Ja, det är tur det. Om du inte var så duktig på att rita. Så vi gör så här. Jag vill att du tänker att det här ordet, oavsett vad det än var för någonting, det står precis här framför mig. Så vi gör så här. Jag kommer sätta upp ett antal bokstäver i luften så här. Jag vill inte att du säger till när jag tar stopp. Nej. Utan fortsätta att låtsas som att det finns oändligt med bokstäver. Ja. Så vi gör så här. Vi sätter upp första bokstaven där. Bara tänk på hur den här bokstaven ser ut och hur den låter. Och så fortsätter vi med en bokstav nummer två. Så länge det inte är T eller någonting sånt där du tänker på så borde det finnas en tredje bokstav. Ja. Fjärde. Femte. Mm. Sjätte. Nu lär jag räkna efter. Nej, det finns ingen sjätte.
Nej. Vi gör så här, Roger. Jag tänker... det finns det, visst. Man kan inte räkna. Det finns visst. Det finns bara 6 bokstäver. Eller, ja. Det stämmer. Det är inte så lätt att ha visuellt så där i luften. Nej. Nej. Okej, en sista sak som jag vill ha då. Ja. Nu befinner vi oss i en gammal industrimiljö som ni har gjort om till ett jättehäftigt ställe. Mm. Men om du nu tänker att det står någonting precis där i mitten. Visualisera att du ställer upp någonting stort där. Vad hade det varit för någonting stort du ställer upp där då? Ja, det får jag ju inte säga. Okej. Okay. Då står det ju om det. Så vi gör så här. Jag får ljuga hur mycket jag vill. Du får ljuga hur mycket du vill. Ja, precis. Ja. Även antal bokstäver eller? Ja, det kan du få göra. Det är helt okej. Ja, tack. Mm. Är du från Smedjebacken eller Ludvika? Eller? Jag är född i Ludvika men har bott mesta delen av mitt liv i Smedjebacken. Det kan bli en long shot, men vi testar. Du sa röd. Hur känns grön? Känns det som en bra färg? Ja, men grön är också fint. Mm. Okej. Okay. Då har vi inte allt för mycket som vi kan hålla på med. Jag tänker så här. Det är förmodligen inte någonting så pass enkelt som en bil. Så tänker de flesta personer. Du är uppvuxen någonstans här runt Smedjebacken i alla fall. Så jag tänker så här att om vi... så där någonting. Så. Snyggt, va? Bra. Jag tror så det är någonting. Så behöver vi inte säga så mycket mer om det just nu. Men vi lämnar den där. Så Roger, för en stund sedan så bad jag dig att du skulle rita en teckning. Ja. Och du fick en whiteboard som du har lagt någonstans. Jag tror att den ligger där. Ja. Ska jag gå och hämta den? Nej, jag når den. Du når den? Ja. Är du snäll och bara ta upp den och vänd inte på den riktigt än, utan du sa som sagt att du inte var så duktig på att rita. Nej, det är jag inte. Nej? Nej. Så vad var det för någonting du ritade? Ska jag visa eller ska jag säga? Är du både visa och säg. Så du ritade en traktor? Ja. Jag är fruktansvärt dålig på att rita. Jag försökte rita en traktor, men min blev inte riktigt lika snygg som din blev. Fantastiskt alltså. Och då måste jag tillägga publiken. Hur, han sa att det inte fanns 6 bokstäver. Hur många bokstäver är det i traktor? 7. Ja. Då har vi också men man fick faktiskt ljuga. Men det gäller ju att förvilla han alltså. Ja, det så var det du gjorde. Ja, precis. Ja. Helt otroligt. Jag tänker inte fråga hur du gjorde. Du får gå och fundera på vad han gjorde. En stor applåd för första artikeln här. Tack. Men på riktigt. Ja. Du, jag har alltså filmat när du står och säger till Roger. Tänk på någonting. Precis vad som helst. Ja, jo, men precis. Och det första, han ljög ju. För han berättade för mig vad det första var han tänkte. Okej. Okay. Och jag stod ju också och tänkte. Det första jag tänkte för att när jag stod och filmade, bil. Ja. Och så började han att rita en bil. Jag trodde det var en bil. Jag såg ju inte att det var en traktor. Men han tänkte faktiskt bil först. Men ändrade sig till traktor, anförtrodde han sig mig. Det var så alltså. Hur sjutton kunde du veta? Alltså jag har ju gjort det här ett antal... Ja, vi är nog säkert uppe på 1000 gånger. Det är ju sånt här jag gör hela dagarna. Så att jag åker runt på företagsevent, kör mina egna shower runt om i alltså, både Sverige. Alltså du måste lära mig. Förstår du vilken nytta jag skulle ha att kunna det här mot min man? Absolut. Jag tänker det är en budgetfråga i så fall. Det är en budgetfråga. Ja, helt underbart. Du, Pontus, du är nästan lite av en hemvändare. Ja, men lite så. Vart är det du är ifrån? Från Silverberg, så mellan Smedjebacken och Säter då. Så ute vid gruvorna växte jag upp. Och hur kommer det sig att du nu... Vad sa du? Det tog 4 minuter att gå hit. Ja, men precis. Hur kommer det sig att du har kommit till Smedjebacken? Nej, men när jag flyttade hem från USA så träffade jag en tjej som heter Emma. Och vi bodde i Borlänge ett antal år. Och
när vi sen då tyckte att vi behövde ett hus så letade vi hus där i Borlänge, men nej, det kändes inte rätt, så vi började leta. Var den här underbara kvinnan ifrån, Emma? Ja, men hon var ju härifrån Smedjebacken. Såklart, hon var från Smedjebacken, såklart, såklart. Du, vad var det så här, du var magiker. Mm. Vad innebär det? Att du hugger huvud av, eller liksom att du skär av, alltså vad heter det, när de kapar människor i delar, trollkarlar? Är det sånt du håller på med? Nej, inte sånt, utan nej, det blir väldigt annorlunda saker. Det blir både så här närgående saker, både tankeläsning och fingerfärdighet och sånt där. Men även en del saker som sticker ut väldigt mycket i form av att vi utsätter mig för fara. Så man utsätter dig för fara? Ja, precis. Så jag har bland annat gjort världens farligaste korttrick. Världens farligaste korttrick? Ja, precis. Hur kan det vara farligt för dig, tänker du? Det började på ett väldigt annorlunda vis, men i slutändan blev det ett trick där vi tar en kortlek och så slänger vi ner den i en vattentank. I en vattentank? Precis. Så att jag har en vattentank som är anpassad till min kroppsstorlek. Så att jag har 2 centimeter över på varje sida av kroppen när jag sitter ihop krupen. Så på Britain's Got Talent gjorde vi då världens farligaste korttrick där vi låter en person välja ett kort, en annan person får ett kombinationslås och väljer en kombination på det här. Sen släpper vi ner en kortlek i en vattentank. Jag får hoppa ner i den här. Vi sätter fast mig med handbojor och kedjor och grejer på utsidan av den här lådan. Vi stänger igen den och sätter på hänglåset. Och då på ett andetag så är mitt uppdrag att försöka både plocka de här handbojorna så att jag tar mig loss från dem. Sen ner med händerna i tanken för att plocka upp det kortet som jag tror att någon har valt. Och därefter så ska jag försöka ta mig ut genom att få upp det här hänglåset som hänger på utsidan som stänger mig inne. Det finns ju bättre sätt om man vill ta liv av sig, höll jag på att säga. Du säger Britain's Got the Talent. Precis. Vi låter det vara en liten cliffhanger. Vi återkommer till det. Du ska ju få sitta med mig här som en sidekick hela soffan. Vi kanske kommer utsätta några av våra gäster i soffan för lite trick här från Pontus. Men vi börjar nu. Vi ska prata cirkulär ekonomi och reda ut begreppen vad detta är. Så jag säger varmt välkommen fram till Åsa Wikberg från Cireco. Välkommen hit, Åsa. Tackar. Du, för comments om trolleriet här, eller magin? Nej, men alltså det känns ju lite obehagligt att ha en tankeläsare här i församlingen, måste jag säga. Det är så, ja. Men vad tänkte du när han ritar upp den här traktorn som då Roger har tänkt på? Nej, men jag tänker att förmodligen har han ju rätt. Därför att han kan ju det här, annars skulle han ju inte göra tricket. Men det är självklart, så funderar man ju på hur det går till. Jag var jätteorolig att han inte skulle ha rätt när Roger säger att det inte ens finns 6 bokstäver. Jag tänkte, här, nu går allting åt skogen. Ja, så är det. Välkommen hit. Tack. Cirkulär ekonomi. Du får rätta mig om jag får gissa vad det är. Det här då, det här är en linjal, säger vi. Linjär ekonomi. Här plockar man upp saker ifrån jorden. Och så använder man det. Till exempel kanske en diskbänk, inte vet jag. Sen tycker man den är jätteful. Så slänger man den på soptippen. Mm, precis. Cirkulär ekonomi. Man tar upp från jorden, gör en diskbänk. Wow, jag använder den. Sen tröttnar jag på den. Då åker jag och lämnar den någonstans. Så man tar hand om den där och pang, så har man gjort en kökskniv som hamnar hemma hos Pontus. Så liksom det går runt så här utan att hamna på sopberget. Precis så. Helt rätt. Jag känner mig nästan lite överflödig här när du redan kunde allting. Ja, men hade jag rätt alltså? Ja, men absolut. Så är det. Härligt. Och det är det här ni arbetar med. Nu får du berätta vad Cireco gör och vilka ni är. Ja, men precis. Cireco är en näringslivsorganisation. Vi jobbar med att sprida inspiration och kunskap om cirkulär ekonomi och cirkulära affärsmodeller. Vi är också en medlemsorganisation, så vi har ungefär 200 medlemmar idag. Det är allt från stora företag som ABB till enmansföretag. Och vi erbjuder just nu en utbildning inom cirkulär ekonomi och cirkulära, vi kallar den 8 cirkulära affärssteg.
Så det är den jag berättar om här idag. Och tanken är ju att företag som inte hunnit börja jobba med de här frågorna än ska få en möjlighet att bekanta sig med de här frågorna och lära sig mer om de här begreppen. Så du vänder dig även till företagare som Pontus? Ja, men absolut. Det är så, precis alla kan göra någonting på det här planet. Och jag vill bara också säga att vi inte är någon elitorganisation, utan våra medlemmar, alla steg räknas, alla kan göra någonting. Så att det här riktar sig till precis alla som driver ett företag idag. Vad kostar då att gå den här utbildningen? Den är helt kostnadsfri. Aha. Vi har fått en finansiering från EU och från Region Dalarna. Är den digital? Den är helt digital också. Men sen är det ju så också att ni vill då att man även ska gå med in i det här nätverket. Ja, så tanken är att vi efter utbildningen ska skapa regionala nätverk där man kan träffas och jobba vidare med de här frågorna och man kan få inspiration av varandra. Okej. Och de kommer ju kunna vara en annan karaktär, och då är tanken att vi ska kunna träffas fysiskt. Mm. Och de här 8 stegen som du nämner, vad kan det vara? Ja, alltså innehållet i de olika stegen. Ja, i första steget så bekantar vi oss med bara begreppet cirkulär ekonomi. Sen pratar vi vidare om olika affärsmodeller. Vi pratar vidare om digitaliseringsmöjligheter till exempel. Och det här är för våra barn, för framtiden, för våran planet. Ja. För också företagets image. För idag har vi inte råd att inte visa hur miljötänket är på våra företag, eller hur? Och det är inte bara image, det handlar ju också om att hänga med. Det kommer ju komma väldigt mycket krav och förändringar. Tittar man på EU till exempel, så har EU tagit ganska skarpa formuleringar om att vi ska ha en produktion som är helt frikopplad från att vi ska utvinna nya resurser. Så att det ligger inte allt för långt fram att kravet blir att vi bara ska använda resurser som redan på något sätt är urplockade, och att vi inte ska plocka ur mer resurser från jordklotet. Nej. Så att det handlar om att hänga med, det handlar om att stå sig i konkurrensen. Man kan också se lite regionala skillnader. I Skåne till exempel så har man kommit lite längre med det här. Så att det är också då att vill man överleva som företag så måste man hänga med i de här bitarna. Och det handlar inte om att det ska bli sämre eller att vi ska på något sätt backa, eller att det ska, ja, att vi inte ska få driva företag, utan det handlar om att hänga med och hitta affärsmöjligheterna i det här nya ekonomiska systemet. Just det. Nu har vi en fantastisk fysisk publik, vi har också tittare. Vad är uppmaningen nu till tittarna, till företagarna från er på Sireco? Vår uppmaning är att höra av er till oss. Till mig kan man höra sig till. Jag är regionansvarig för Dalarna. Kom och gå den här utbildningen. Kom gärna med i vårt nätverk. Ja, det är min. Jag har också en, man kan skriva upp sig, jag har en lista med om man vill, redan idag vill anmäla sig eller anmäla intresse. Ja, och jag tar gärna datumerna sen när jag åker, för jag vill vara med på den. Jag missade förra. För mig är det självklart. Härligt. Tack för att du ville komma hit och berätta. Det kommer mer såna här magiska grejer framöver. Får vi se om vi hänger med på dem. Åsa, tack snälla. Tack. Tackar. Du, Pontus, jag står det på engelska. Britain Scott Talent. Ja, precis. Är det liksom motsvarigheten till talang i Sverige? Ja, det stämmer. Så att det är liksom det är originalet utav det hela. Det var där det började. Det var där det började. Då är det många tittare på de där programmen. Ja, direktsändningen är 60 miljoner tittare. 60 miljoner tittare. Men du, jag har hört ett rykte att det är inte bara där borta i England du har synts på TV. Utan vad kommer hända i höst? Nej, men just nu så håller jag på med en ny svensk produktion som kommer synas rätt stort. Så att där håller vi på att göra ordning nu för ganska stor exponering. Men du har tystnat, du får inte berätta vad det är. Nej. Och vi får inte säga att kanalen börjar på fy och slutar på rä. Nej, precis. Det vore dumt. Det vore dumt, ja. Men vi kommer alltså få se mer av dig på TV under hösten, och då vet vi han bor i Smedjebacken, han. Det är han jag står och tölar med på ICA och Konsum, eller hur? Exakt. Det är ju jättehäftigt. Du, vi ska ta upp nästa gäster. Ja. Kanske kan vi få ett trick då igen, vi får väl se, för nu ska vi prata det här lite med japansk. Har du varit i Japan? Nej, Japan har jag inte varit. Du har inte varit i Japan? Nej, för att vi ska höra här med Mika och Lars på Samarkand vad det här ikigai
Ikig. Nej, de får berätta själva. Varmt välkommen fram Mika och Lars. Tjena mors. Och Mika, du och jag pratar i telefon. Jajamän. Och då, du får trycka på en knapp där så det lyser grönt bara, Lars. Och du har ett sånt där jobb, sa du, så att du går och ler hela vägen till jobbet. Ja, ja precis. Det är helt underbart. Du har hamnat rätt. Precis. Jag har hittat mitt ikigai. Ikigai? Jajamän. Vad betyder det? Det betyder ungefär drivkraften inom en. Så vad är det som driver? Vad är det som du är passionerad? Vad är det som får dig att gå upp ur sängen på morgonen? Är det relationer? Är det intressen? Är det jobbet? Är det något annat? Väckarklockan? Ja, precis. Jag håller med dig. Det här är min passion. När jag sitter och är lite trött på morgonen och sminkar mig så är det jag längtar efter de här människorna och alla gäster i soffan. Det är min driv, verkligen. Samarkand lite kort. Vad är det för någonting, Lars? Ja, det är ett regionalt utvecklingsbolag som firar 20 år i år då. Med ägarrepresentant härifrån Smedbackens kommun. Det är inte våra ägare. Ludvika kommun, Region Dalarna, Hitachi och Ovako är våra ägare då i Samarkand. Mm. Och anledningen till det projektet som vi jobbar med här, det är att vi har ju fått ett ökat japanskt inflytande i Västerbergslagens näringsliv med ägarskap i form av Ovako här, Nippon Steel, vi har Hitachi i Ludvika, vi har Komatsu i Logmax i Grandjärde. Så det är stort japanskt inflytande i den här regionen. Och det var en anledning till att vi startade en Japangrupp i Samarkand för att lära oss mer kring vad ställdes för krav på både företagen och leverantörer men också samhällsfunktioner. Mm. När det kom in ett annat så här, kulturellt inslag. Så det var liksom bakgrunden till det här projektet. Och för två år, dels var det ju, Ovako var ju ganska tidigt ute med sitt japanska ägare. Vi har ju sett när det kommer japaner hit så ställs det andra krav på, andra förväntningar. Så vi måste möta på kanske ett annat sätt då. Boendefrågan är en sån sak till exempel. Vi lärde oss att japanerna vill ha badkar. Japaner vill ha badkar? Badkar. Okej. Okay. Ganska tidig upptäckt gjorde. Och det kan vi förmedla tillbaka till bostadsbolag och andra, att man kan möta den här kravbilden. Då. När vi hade, för två år sedan så hade Hitachi och ABB då, och då var det ABB en 120-årsjubileumsinvigning i Ludvika då. Fick möta och prata med deras ledning, vad de var viktigt för dem då som Hitachi etablerade så här. Och då var det faktiskt två saker. Det var skolan lyfte man fram och man lyfte fram sjukvården. Det var två prioriterade områden. Det ska ni satsa. De har alltså en förväntansbild som vi ska möta. Och på den här tanken vi ska lära oss mer då, kring hur kan vi på ett bra sätt ställa upp och möta med förväntan. Då hittar vi då Mika som har funnits på Hitachi också bland annat. Ja. Men det får berätta själv. Och din roll då i det här projektet nu som pågår fram till sommaren till att börja med, det är att du ska hjälpa leverantörer då att förstå den här japanska kulturen. Ja, det är vårt huvudfokus är väl att ja, men det här med förståelse, om man tittar på kultur och så, vi lär oss ju gärna om andra kulturer, men då lär vi oss väldigt ofta bara den här toppen av isberget, ni vet att 90% är under ytan. Vi missar väldigt mycket, och just när det handlar om affärsrelationer och produktion och kunder och det med internationella företag, då kan man väldigt ofta missa saker. Och om man vet dem så kan man hantera saker mer strategiskt och taktiskt och ha en ökad förståelse och tålamod. Och när det kommer till japansk och svensk arbetskultur och det här under vattenytan så har vi många saker som är lika. Vi är ofta kallade, inom akademin så brukar man säga att Sverige är Europas Japan. För vi har mycket tendenser som är liknande. Och sen är det farligt att tänka så, för vi har andra saker som är precis tvärtom. Ja, och du om någon vet ju det som har bott i Japan. Ja, precis. Ja. Men jag tänker Pontus, du har ju aldrig varit i Japan och gjort något magiskt trick. Nej, Japan har jag aldrig varit. Eller show, det är ju shower du håller på med. Ja, precis. Men om du då, vi hör ju här att det är vissa utmaningar med att göra affärer. Därför att det finns olika förväntningar, normer, värderingar och så vidare. Hur skulle du göra då om du möter en japan och ska prata? Alltså.
Nej, men jag, när vi började prata om just det här och att ni hade det här Japan-projektet, så började jag göra lite research, för jag tyckte det här var väldigt spännande. Och jag hittade på någonting som jag tycker är ganska intressant. Vi ska se här. Det här är så spännande. Ja, det här är någonting som ni kanske kan ta med, tänker jag, i utbildningen. För att nu bor ju Pontus här, så han kan börja med och säkert också ta en lärarroll. Så jag tänkte så här då. I och med att vi svenskar har ganska svårt att förstå den här typen av tecken. Så... Det där är japanska alltså? Jajamän. Ja. Vet du vad det står där? Mirai. Mirai, okej. Okay. Så för oss som pratar svenska och som kanske inte vet så mycket om just det japanska språket, så betyder inte det speciellt mycket. Men det som ni håller på med just nu är nog precis det här, tror jag. Ja. Så jag kommer på ett litet sätt. Om man bara blåser lite på dem så här. Och så kastar man upp den i luften. Så när man väl fångar den igen, så kan man få det att se ut som svenska. Så jag tror att det är just framtid och så som ni jobbar med just nu. För att utveckla samhället till vad det ska bli. Ja. Just. Så du behöver ju inte lära japanska. Det är bara att slänga med lite lappar fram och tillbaka. Stämde det här som man sa? Jajamän. Och också inte bara det häftiga tricket. Och jag är lite imponerad över din... att du googlade fram det här. Men det är också själva tanken bakom. Det är ju det vi vill. Vi vill ju att vi ska höja kompetens. Vårt mål är inte att nu ska vi bli japaner här i Ludvika, Smedjebacken-regionen. Det är ju absolut inte. Utan snarare vi ska lära oss om oss själva. Vi ska lära oss om andra. Och vi ska öka vår förståelse för varandra och... ja, men vår internationella prägel. Vi kan väldigt mycket här. Och det vill vi ju höja. Så framtiden är ju, ja, men det är en kärna i det här. Såklart. Någonting mer ni vill tillägga om detta innan jag släpper er från scenen? Jag tänkte bara säga det, att det har ju, man säger, våra, vi har, driver bland annat ett leverantörsnätverk, och de har ju märkt också då, när man är leverantör, att liksom komplexiteten och noggrannheten har ökat. Så att, det är detta, vi har, våra kontrakt har gått från 40 till 120 sidor ungefär nu då, utifrån att man har en detaljfokus på ett helt annat sätt. Och det är också något vi måste liksom lära oss och möta då. Jag tänkte vara på Pontus. Vi brukar ha många krav och förväntningar på som man kan. Jag brukar faktiskt säga så här. Vi kan göra mycket men inte trolla, brukar jag säga. Härligt. Ni finns kvar här efteråt om man vill ställa frågor. Och man, om man sitter nu som digital tittare, så kontaktar man så att säga er då. Tack David. Äntligen. Nu funkar han som han ska. För att jag hade redan glömt bort att ni ska naturligtvis få en morgonsoffakopp. Har du sett Pontus? Nej, det har jag inte. Skitsnygga. Sitter man och dricker kaffe så här. Ja, men och så snyggt. Står det morgonsoffan. Inte och illa. Då kommer de tänka på dig. Jag lovar. Ja, jag behöver vara bra. Ja. De får ni med er. Och är det så att man som digital tittare så kontaktar man dig på Samarkand om man vill veta mer om det här projektet. Precis. Vi är... Ja, ni kan alltid kontakta oss. Ja. Härligt, ni får klura på det där tricket. Tack ska ni ha för att ni kom. Tackar. Pontus, du kan få slå dig ner där igen. Jag kan. Du, vad heter det? Hörde du vad hon sa? Jag hörde massor av saker. Vad tänkte du? Nej, hon sa vad duktig han har varit på att googla det där. Du har väl inte googlat? Nej, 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 herregud. Nej, nej, nej. Det var ett magiskt trick, hörni. Du, jag tänkte så här. Jag lärde mig... När jag var liten fick jag ju klappen trollerilåda. Okej. Okay. Du vet, med pinnar, snören och ringar. Så då lärde jag mig också faktiskt. Spännande. Så jag tänkte att jag skulle överraska dig. Ja, det får du jättegärna göra. Nu ska ni få se på grejer. Med? Jag är med. Ingenting där. Nej. Och ingenting där. Nej. Är du med på? Ja. Borta! Ja, men jag ser. Jag tror att vi kan göra det här till en duo. Visst är det bra? Ja, det är ju värt en applåd. Ja, den där var väl inte så bra kanske. Hur har du lärt dig?
Var det genom en trollerilåda? Eller? Det började med en trollerilåda. Så jag fick den när jag var 6-7 år någonting. Och sen, jag lärde mig som sagt allt i den här trollerilådan och tyckte det var jättespännande. Men när jag sen kom tillbaka till skolan efter jullovet och skulle visa upp allt det här som jag hade lärt mig, så insåg jag att alla barn hade ju fått en sån här trollerilåda. Så att det var ju ingen som var jätteimponerad av det jag hade lärt mig. Du gick inte vidare då? Jo, jag gjorde ju det. Men vad? Vad gick du vidare med? För jag gick också vidare. Okej. Okay. Ja, jag köpte en jättegammal magibok från ett antikvariat. Säg inte Sibyllans hemligheter. Nej. För det var den gamla jag hade. Ja, du hade det. Känner du till den? Ja, absolut. Sibyllans hemligheter. Ja. Alltså, vi kanske ska börja jobba. Jag tror det. Men vad hette din då? Det är en väldigt gammal samlingsbok, så att det är många böcker i en. Men det var liksom, det fanns alla möjliga grundtekniker för magi. Så att jag lärde mig allt så gott jag kunde i den här boken. Sen var det lite problem att den här var ju skriven väldigt länge sedan då. Så att svenskan i den här boken var ju kanske inte riktigt modern. Så att det var många saker jag inte fattade. Men det jag inte fattade, det hittade jag på själv istället. Så att jag hittade på mina egna varianter av de här tricken. Spelade in det och publicerade på YouTube. Och sen då i unga tonåren så ringde det. Och då var det största produktionsbolaget inom magi då som... De hade hittat mina videos och de visste inte hur det här gick till. Så då fick jag börja flyga fram och tillbaka mellan Sverige och USA och jobba som konsult. Hur gammal var du då? När de hittade videorna så var jag 12. 12 år? Wow! Ja. Det var häftigt. Var du ute någonting när du var 12 år och åkte skridskor eller gick i sina leder? Hann du med den? Nej, alltså jag gjorde ju inte sånt, utan medan mina kompisar var ute och så här, vid 15-16 års åldern och körde moped och så var jag iväg och jobbade och var på festivaler och uppträdde och var backstage-underhållning till jättestora artister och sådär. Då missade du något. Då ska faktiskt Siv Östlund få komma fram och berätta för dig vad Smedjebacken har att erbjuda. Varmt välkommen fram! Siv, grattis, grattis, grattis! Verkligen! Tack! Ni har fått ett pris här nu, eller en utmärkelse. Ja, årets friluftskommun i Dalarna. Ni är den bästa friluftskommunen i Dalarna. Ja. Det är ju värt en applåd, är det inte det, va? Det är här det händer. Ja, och jag kan tänka, eller säga att det händer jättemycket i den byn som Pontus bor i. Västerkilberg. Jaha, där också händer det grejer. Ja. Det är en av våra främsta friluftsplatser faktiskt som folk besöker. Jaha. Västersilber, Stolbergs gruvor. Ja, precis. Mm. Men Pontus verkar ju inte vara så himla insatt i vad det här med friluftsliv är. Så kan inte du berätta lite för honom nu när han är nyinflyttad vad Smedjebacken har att erbjuda? Ja, det finns ju massor som sagt. Och du bor ju granne med ett område som är väldigt välbesökt friluftsområde. Vi har ju över 500 sjöar där man gärna paddlar. Sen har vi parken, man åker båt. Ja, vandring. Du har också en led som går förbi dig där du bor. Smedleden som ingår i Sverigeleden heter den väl. E1. Eller du kan gå igenom hela Europa egentligen på den leden. Så han skulle kunna liksom gå bort till Tyskland om han ska dit och ha Det kan han göra. Han kan vandra ner till Portugal tror jag. Se. Perfekt. Upp förbi Lofoten tror jag. Nu kommer du inte undan. Nej, men precis. Men vi skulle börja köra duo nu, eller hur? Ja, just det. Det var så det var. Men det är ett fantastiskt utbud som ni har här i Smedjebacken. Ja, och det är roligt, tänker jag, att vi kunde få den här utmärkelsen i år. Då. Vi har verkligen jobbat framåt också för att i samverkan med alla våra föreningar och andra aktörer i kommunen. Och ni är ju bäst i Dalarna, men jag var tvungen att titta över hur det såg ut i Sverige. Och då av 290 kommuner i Sverige så kom ni på plats 11 och det är sjukt bra alltså. Ja, och det var också jätteroligt att vi klättrar ju. Vi har gjort sedan 2017. Ja, det är helt fantastiskt. I Sverige, det är yes. Ja. Och bäst i Dalarna. Ja, det lever vi länge på tror jag i Smedjebacken. Men jag tänker så. Det här kan också vara en marknadsföringsgrej för att dra hit sig turister då som gillar att vara ute i djur och natur. Eller är det?
Ja, och i år har vi ju märkt faktiskt en ökning av internationella turister. Jag tänker, de andra förbi på Smedleden, många. Många cyklar också, Sverigeleden, som passerar genom kommun. Och det ska vi ta tillvara på, tänker jag. Att bjuda in dem att stanna kvar och upptäcka. Kanske komma tillbaka och bosätta sig. Såklart. Ja. Ja. Ja, supergrattis verkligen. Låter det som något intressant? Ja, men absolut. Helt klart. Ja. För just cykling blev ju väldigt populärt under pandemin. Ja, och eller friluftsliv överlag. Mm. Och sen att man upptäcker sin närmiljö mer än vad man kanske gjorde innan. Förut hade man en längtan bort. Nu har man kanske en längtan hem och vara ute hemma. Mm. Mm. Jag tänker på stormkök där som finns med i lådan. Just det. Ja. Det var ju årets julklapp, var det inte det, va? Mm. Att man lagar mat utomhus och äter tillsammans utomhus. Det är så mysigt. Och vi ska prata med Kalle om detta lite längre fram. Så att, men då absolut, passa på att röra sig ut. Det är ju som sagt var fri luftsliv. Ja. Vi ska lotta ut någonting, Siv. Ja, jag tänkte lotta ut två sittlappar och två kåsor. Du, de där. Jag har en sån sittlapp. Det är... Exakt, en sån. Och den ligger i min väska. För att om det har regnat lite ute, det är inte skönt att sätta sig på en sån här grillplats och bli blöt i rumpan och kall. Så de är helt suveräna. Ja, och de är ju en del av att man trivs ute, tänker jag. Ja. Någon sån där med sig. Den ligger med mig i trattkantarellkorgen nu för tiden. Nu ska vi se. Den lyckliga vinnaren, kåser. Ingemar Löv. Men Ingmar, gratulerar. Du får ta emot priset här sen. Ja. Var det två i, sa du? Ja, det, alltså han får ta med sig någon. Ska vi gå ut och plocka trattisar, Ingmar? Det tycker jag. Nej, där vart jag helt dissad. Tack snälla Siv, du får ta med dig presenten där. Och du har en mugg här, för David glömde bort dig, tror jag. Ja, så jag har förberett, får du sitta och dricka lite kaffe och tänka på... Och vad har du tyckt om andra? Ja, vad har du tyckt om tricken? Superbra. Ja, vad kul. Ja, tänker man hänger inte med. Nej, inte jag. Vi ska få se några fler förhoppningsvis. Ja, vi vill nog se hur man gör. Ja, precis. Exakt. Tack snälla Sio, än en gång grattis till den här utmärkelsen. Vi tar den. Ja, då vet du att du har en led då som applåder får hon naturligtvis. Gå ända upp till Lofoten, sa hon. Ja, men det gör man. Var det där någon gång? Nej, inte vid Lofoten. Nej. Har jag inte. Då har vi Kina och Lofoten vi ska ta oss an då. Ja, Japan och Lofoten. Ja, Japan var det ju, för Kina har du varit i. Så var det exakt. Japan och Lofoten. Det är väldigt mycket positivt som händer här i den här kommunen. Hur länge har du hunnit bott här? I 3 månader nu. Det är bara 3 månader? Ja. När får vi se dig ha en show här borta i Folkets hus då? Men det kan vi väl absolut lösa. Nu är jag på hemmaplan och kör shower i en månad till och sen så... Du kör en show just nu? Ja, precis. Just nu så är det avslutningen av min turné med Conspiracy som showen heter. Conspiracy? Ja, precis. Och då har du åkt runt där i Sverige då, eller? Ja, Sverige, och den började med Sverige en vända i Storbritannien och sen vidare till Shanghai. Shanghai? Ja. Oj. Är du själv då eller? Ja, det är jag själv som kör den showen. Så att det är jag och en utav mina tekniker som åker iväg. Så kan vi sätta upp för upp till 5000 personer. 5000 personer? Ja. Så då, ja, vi har ganska liten packning. Så att det är en kubikpackning som behövs. Hur kände du egentligen? Alltså så här på hemmaplan så är det inte jättestort så. Men internationellt så har jag 780 miljoner visningar utav mitt material. 780 miljoner visningar? Ja, precis. Kan du sprida den här morgonsoffasändningen där, tror du? Absolut, det är klart vi löser. Det skulle ju vara fränt liksom att säga nästa gång att ja, morgonsoffan hade 780 miljoner visningar. Va? Ja, absolut. Ja, men det löser ju på en kvart. Vet du vad, jag ska på nästa gäst. Kan du vara snäll och skriva din autograf här åt mig så länge? Så, varsågod. Ja.
Hörrni, det går väldigt bra för Smedjebacken. Det är väldigt, väldigt mycket positivt som händer. Och det här vill jag att Fredrik Rönning ska få komma fram och berätta om. Varmt välkommen fram! Titta här fick jag. Wow, den där ska jag hänga upp i husbilen. Välkommen Fredrik. Tack. Har ni två träffats förut? Jag tror inte det. Nej, det har vi nog inte. Jag har träffat jättemycket folk nu de senaste månaderna. Visste du vem han var innan? Ja, inte innan han flyttade till Smedjebacken. Nej, innan han flyttade hit alltså. Nej. Nej, vet du vad det är spännande? Berätta. Visste du vem han var? Ja, men jag tror att vi har varit i Almedalen samtidigt. Aha. Jag var representant för Borlänge Falun då. Just det. Ja. Någonting sånt. Det har vi sett sedan. Ja. Ja, men det är ju så spännande att du visste inte vem han var, men han visste vem du är. Så hur kände du Fredrik egentligen? Ja, men inte så känd i Shanghai. Nej. Men kanske mer i Smedjebacken. Mer i Smedjebacken. Ja. Är det, säger man kommunstyrelsens ordförande? Ja, det kan man säga. Det är ju sant. Och vilket parti är du för? Jag tillhör Socialdemokraterna. Du säger jag har någon ros här, brukar jag ha. Ja, det brukar jag också ha, för jag heter ju Rosqvist då. Ja, ja. Precis. Skämt åsido, hur gick det för er i valet? Det gick jättebra faktiskt. Vi ökade i valet och fick egen majoritet som det heter, så över 50%. Var det närmare bestämt 56%? Ja, det var det. Mm. Du hade kollat upp redan. Då måste jag, ja, lite grann. Lite research. Då måste jag bara fråga, det här är inte vanligt. Är det någon kommun som liksom fick så många procent mer än ni? Munkfors mer. Alltså Munkfors fick lite mer. Ja. Men då ligger ni på tvåa i Sverige. Ja, vi ligger andra plats i Sverige om man tittar. Starkast valresultat. Det är ju riktigt häftigt alltså, oavsett vad man röstar på, att ett parti får så mycket röster. Ja, det är jätteroligt. Sen ska jag säga det, vi har ett väldigt bra samarbete med de andra partierna också. Och det har vi haft. Vi har ju haft stark ställning tidigare med Socialdemokraterna här, men tycker att det är viktigt att inkludera fler i det politiska arbetet. Men någonstans så måste ju du känna att du är omtyckt och att ni gör ett bra arbete när ni får så otroligt många procent. Ja, det är klart att det är jätteroligt, både som person men också vi som parti. Och vi var över 50 personer på vår fullmäktigelista som kandiderar nu, och vi är 100 personer som är förtroendevalda från Socialdemokraterna i Smedjebackens kommun. Så det är ju många, det är ju ett lagarbete. Ja, ja. Sen tror jag också att det är, eftersom vi är styrande i kommunen nu, så tror jag att det är ett gott betyg till hur man tycker kommunen fungerar. Så att på något sätt blir det ett litet betyg eller ett litet omdöme till kommunens verksamhet som helhet. Ja, jag säger bara grattis, verkligen. Tack, tack. Det är något med att vara rödhår, eller hur? Ja, det kanske är det. Ja, det tror jag. Du, nu till någonting helt annat. Nästa år så firar Morgonsoffan 10 år. Nästa år är alltså... Det visste jag inte. Ja, nästa år, 10 år har vi kört. Då har ni varit trogna och kommit den sista fredagen i varje månad. Vet du vart Smedjebacken låg i svensk näringslivs ranking? Alltså svensk näringsliv mäter ju attityder, vad företagen tycker om hur det är att driva ett företag i kommun. Och den här rankingen släpptes då i onsdags klockan 9. Vi har 290 kommuner i Sverige, och det är klart att då ligger någon på första plats, andra, tredje, och så ligger någon på plats 290 och så vidare. Så nästa år då när vi firar 10-årsjubileum, så vet du, kommer du ihåg vart Smedjebacken låg i rankingen när Morgonsoffan startade? Ja, alltså det låg väl inte så bra för 10 år sedan. Vi hade lite tungt då. Det var lite tungt. 274 säger Ingemar. Ja, jag vet att vi har varit nere lite lägre än det faktiskt. Ja, det var så att ni låg på plats 290. Ja. Året innan låg vi på 289 och sa nu kan det inte bli sämre. Lennart sa ju det kan inte bli sämre nu, men så blev det ju då 290. Nu då, 9 år senare, med morgonsoffer. Du menar att det ska finnas något samband här? Ja. Ja, vi får hänga med på den här logiken. Du får gärna berätta nu hur rankingen såg ut i onsdags. Ja, men efter 9 år med morgonsoffer då så ligger vi på plats 90... Vad var det då, Julia? Ett.
av 290 kommuner. Så det är ju en rejäl förbättring från 290. 199 platser har ni klättrat. Ja, vi. Jajamän. Du ska väl också vara inkluderad i det där, eller hur? Nu ska vi se. Nej, vänta nu. Ja, 2013. Nej, nu klättrade ni i år 74 platser. Ja. Och är alltså på plats nummer 91 av 290 kommuner. Det är ju så sjukt bra. Ja, det är jätteroligt faktiskt. Och lite kanske har du förtjänst i det här också. Ja, men jag tror att vi är många som har förtjänst. Säkert morgonsoffan också. Och alla företagare som är med och liksom utvecklar kommunen och kommunala anställda. Tittar man, det finns ju, man kan ju titta på den sammanställda rankingen, det är ju en fråga. Men sen går man ju ner och tittar också vad företagen svarat på de olika delfrågorna. Liksom. Och där får vi väldigt gott betyg. Många delar av kommunen. Upphandling ligger jättehögt, men även andra liksom tjänstemäns attityder till företagande och sådär. Så att det handlar väl om ett lagarbete, både inom kommunen men också tillsammans med företagen. För det är klart, ett gott företagsklimat kan inte kommunen skapa åt någon, utan det behöver vi göra tillsammans i så fall. Det är ju frågor som till exempel hur företagaren upplever kontakten med skola, med politiker, med kommunala tjänstemän. Så det är ju en attitydundersökning helt enkelt. Men jag säger supergrattis. Och det finns en gubbe till sen som ska få komma upp som jag ska gratulera. Är det en gubbe till? En gubbe till, ja. Ja. Nej, men det är väl grattis till oss allihopa. Jag tänker det här är ju jätteviktigt. Att vi liksom tycker att det finns en bra samverkan mellan företag och föreningsliv och kommunen. Det hänger väl ihop det här, både årets friluftskommun och att det går bra i företagsranking och så. Det är ju lite bistra tider vi är i nu. Diesel- och bensinpriser har stigit. Matpriser stiger. Elpriser stiger. Räntor stiger. De spår att vattenkostnader ska stiga. Vad är dina utmaningar i detta nu? Ja, det är jättestora utmaningar för hela kommunsektorn. Dels för kommunen som organisation. Vi köper in jättemycket av de här sakerna som du räknade upp. Det är klart att då stiger våra kostnader i kommunen. Vi har ju också sett att det är komponentbrist och liksom svårt att få tag på saker påverkar all verksamhet. Men det finns ju också utmaningar sen mot samhället. Alltså invånare som kanske inte klarar av sin privatekonomi. Eller företag som får det tuffare att överleva utifrån de här kostnaderna. Så att det här staplas ju på varandra. Och jag tror att det här kommer vara en jättetuff utmaning framåt. Så det gäller att vi tänker lite på nya sätt. Sen har vi kommunen god ekonomi i grunden. Så vi kommer kunna klara av det här på kort sikt. Utan att det blir någon kris och katastrof för kommunen. Men däremot det långsiktiga måste vi fundera på, tror jag. Vad hittar vi för lösningar? Jag har pratat med en ekonom, när det är prognoser. Man spår ju att räntorna går upp här nu då i, vad blir det för månad? November, februari, april. Och kommer stanna någonstans på 5%. Men de spår att hösten 2023, då vänder det. Så vi får hålla i och vi får hålla ut. Jag har ganska taskigt ställt nu. Alltså, hur har du det? Ja, nej men alltså det är lite småtaskigt, så att jag har hittat lite andra sätt att lösa saker och ting på. Ja, men de här problemen med att man får mindre pengar i plånboken, hur gör du? Nej men alltså så fort jag har spenderat någonting. Ja. Ska vi se här. Vilket jag gillar ju, köpa skor och gå in på Bergströms kläder och köpa kläder och ja. Så du menar, det här är helt emot din... Det är helt emot alla mina principer och tycken och måsten och viljor. Och... Men hur gör du? Nej, men jag gör så här. Om jag har spenderat pengar så att jag har ett kvitto, så kan man sen, om man gör så där, så kan man göra om kvittot till pengar igen. För det står oftast på kvitton att man har så här 30 dagar att lämna tillbaka eller sådär. Och man kan liksom utnyttja det ganska snabbt. Sen är det inte helt rätt och riktigt, men behöver man pengar snabbt så kan man göra på det där viset. Så där tror folk att jag kan göra. Men kan du lära mig det där? Som sagt, det är en budgetfråga. Men det är klart vi löser det, Julia.
Jag vill också göra pengar av kvitton. Då måste du få fler kvitton då. Det måste ju vara. Ja, då måste, jag, då måste du handla mer, Julia. Det ska jag ta med mig hem idag. Min man, jag måste ha kvitton. Jag måste ha mera kvitton. Ja, och då får man spendera mer. Amen. Ja, du är fantastisk, Pontus. Du får lära mig. Du, Fredrik, supergrattis till valet där då. Tack. Supergrattis till att ni är årets friluftskommun. Supergrattis till rankingen som vi kommer ha uppe här som lite tema nästa gång i soffan. Och supergrattis till att du har fått den här killen till kommunen. Ja, vad häftigt. Ja. Det ska vi dra nytta av. Ja. Du ska få en kopp, David. Är han inte riktigt? Nej, han är inte riktigt med. Han har så många. Han har så många. Jag vill ha fler. Du är jättefina. Ja, men du vet, samla på det. Hur många sa ni? 50 stycken var ni i partiet, eller vad var ni? Ja, just det. Ja. Tack snälla för att du kom, tack. Fredrik. Tackar. Applåder här. Jag måste bara fråga dig, Pontus. Ja. Vet du vad ordet prepper betyder? Någorlunda, men jag har nog inte full koll på det. Nej. Det har jag hållit på med i 6 års tid. Spännande. Ja, för att jag tycker att det är en rolig grej. Eller liksom så här, ja. Ja. Och nu helt plötsligt så börjar man uppmana folk till att man åtminstone ska klara sig en vecka. Ja. I händelse av att det händer någonting, att elen inte kommer eller vatten och så vidare. Vi har en trygghetskille här. Kalle Norgren ska få komma fram och berätta om detta. Applåder. Tjenare. Du kan ta micken som ligger där. Du, din roll i kommun. Ja. Nej. Den på? Nej, då kör vi igång den. Så. Tack. Vad är din titel? Du är? Trygghetschef. Trygghetschef. Ja. Och den här veckan har vi något som heter? Det är nationell krisberedskapsvecka den här veckan. Okej. Okay. Vilket innebär? Att vi uppmanar alltså hushållen eller våra medborgare i Sverige att förbereda sig för en kris. Ja. Kris betyder plötslig förändring. Ja, precis. Och förut var det ju så att man ville att gemene man skulle kunna klara sig 3 dygn om någonting hände. Ja, precis. Men nu är detta ändrat. Ja, 2018 så ändrar man rekommendationen att medborgarna i Sverige ska bli bättre förberedda för en kris då. Uh-huh. Så nu har man förlängt det till 7 dygn. Så en vecka då är rekommendationen att man ska göra sig förberedda för en kris då. Och det kan ju vara en kris utifrån någon väderhändelse, att vi får en, alltså 100 års regn, vi får väldigt kraftiga skyfall till exempel. Eller jättemycket snö. Ja, mycket snö. Vi har ett krig i Europa som naturligtvis vi alla känner av. Någon typ av olycka vid en industrikommun. Om någonting skulle hända så är det bra att vara förberedd för att kunna hantera en kris. Så att man ska inte vara rädd, men man ska vara beredd. Beredd, ja. Ja. Skulle du klara det? Har du hemma så du klarar en vecka? Ja, det har jag. Mycket bra. Ja. Nej, och det kan ju vara vad som helst. Jag då som har ett hus, jag bor i Örebro. Jag vet ju vad som hände när en toalett sprack i svampen där, vattentornet. Det var ju krig i affärerna om vatten. För man fick inte använda vattnet i kranarna på flera dygn. Nej, och sen hade vi hamstringen av toalettpapper. Jajamän. Och den kommer kanske komma igen. Ja, precis. Så att nu håller de ju faktiskt på och forskar och undersöker om man kan göra toalettpapper av kaffesump. Ja, du ser. Mm. Här är en sån här låda. Ja, ska vi lyfta fram den? Jag tycker vi gör det. Jag och min beredskapssamordnare i kommunen har... Jag tar den. Ja, perfekt. Mm. Jag plockade ihop en krislåda med lite tips och idéer. Och det här är ju, du är ju superduktig på det här, Julia. Vad man ska ha en krislåda, eller hur? Mm, det ska bli intressant att se om det är något jag inte har. Kanske nej, du tar... precis. Vi tar tortillabröd. Ja, det har jag säkert tid. Väldigt lätt att lagra med lång hållbarhet. Så här. Den här håller till... Ja, det här, just det här exemplet var inte jättebra hållbart. Och vet du vad? Det här tycker jag är intressant. Därför att oavsett, det där är ett bäst före datum. Det är inte sista förbrukningsdag. Det är 2 skilda saker. Sista förbrukningsdag, det ser vi på kött, bland annat fisk. Ja. Jag har säkert 10 sådana paket som gick ut för 10 år sedan. Eller 5 år sedan om jag ska vara ärlig. De är lika fräscha.
Det är hela poängen med de bröderna, att de blir inte dåliga. Nej, precis. Förrän du öppnar förpackningen. Ja, nej men verkligen. Men det är ju lätt att slänga ihop en bra middag som ungarna tycker om på tortillabröd. Sen skulle man kunna ta bullens pilsnerkorv. Ja, det har jag. Ja, precis. Sen skulle man kunna ta någon form av mjukost på tub. Jajamän, också och lång hållbarhet. Också väldigt lång hållbarhet och spritsa på och klämma ihop. Då har du gjort en middag på väldigt kort tid. Och har du då en... Jag tror att mina barn skulle tycka det var supergott. Min fru skulle nog inte tycka det var lika gott. Nej, men det här det är ju perfekt mat. Så vad har vi mer? Värmeljus. Värmeljus, just för att kunna både få ljus och värme i din bostad. Lika så har vi ju naturligtvis kaffet, frystorkat kaffe för att hålla motivationen på topp även om det är en kris. Pulvermjölk, det här är du duktig på. Vad ska jag använda det här till? Alltså det går att ha det till det mesta alltså. Och min man sa vid något tillfälle, det där ska jag inte ha. Så jag tog ett mjölkpaket och så blandade jag i pulvermjölk och ställde i kylen. Och han märkte ingen skillnad. Perfekt att baka med. Strö utan vatten i kaffekoppen om man inte har tillgång till vatten. Så har man i och för sig inget kaffe. Eller? Ja. Persikohalver. Jajamän. Med after eight kanske. Ja. Och där har du ju då kolhydraterna som är så viktiga. Precis. Och sen bars också. Mm. Om det är nu så att man behöver få snabb energi. Mm. Likaså russin och sen har vi fruktsoppor här någonstans också. Mm. Och som ett komplement till en sån här låda så är det aldrig fel också att ha potatis. För förvarar man den kallt på rätt sätt så håller den sig väldigt länge. Och det är bevisat att vi överlever på enbart potatis och vatten. Ja. Och vill man läsa mer om det här, tycker jag är viktigt, så gå in på krisinformation.se. Mm. Likaså, den här går att beställa på MSB:s hemsida. Ja. Här finns det bra tips. Och den är jättebra den där. Hur du förstärker din hemberedskap kring mat, vatten, värme och kommunikation. Och nu ser jag att du tar upp powerbanken där. Jätteviktig. Och den här också för att spara el. Så att elen faktiskt som behövs på våra lasarett idag. Så ladda när elförbrukningen är låg. Powerbanken och ladda mobilen när elförbrukningen är hög med powerbanken. Ett hett tips. Jag har en app så det står i min app när elen är nere på 12 öre. Det och när den är uppe på 5 kronor. Ja visst, du har ju på din mobiltelefon har du sannolikt en ficklampa för barnen så kanske finns något spel som kan spela för att underhålla sig om det blir för tråkigt. Alltså. Mm. Och en sån här har jag naturligtvis också. Berätta vad det är. Det är en nödradio. Skulle det vara så att vi drabbas av någon form av kris då, så vill man ju gärna söka information. Mm. Och då har Sveriges Radio P4 i uppdrag att skicka ut samhällsviktig information. Så en sån här är jätteviktig vid en kris. Mm. För efter ungefär 1-4 timmar så slutar våra mobiltelefoner fungera om vi får ett längre strömbortfall. Mm. Det gör inte radion. Den kommer fortfarande sända. Men du behöver ha en radio med batterier eller som den här, någon form av transistorfunktion att du kan veva igång den. Just den här modellen har även solceller och en ficklampa. Då. Så den här är ju bra att ha nära till hands. Den har många funktioner. Och informationen får du via Sveriges Radio, P4. Yeah. Och här har vi det här spritköket vi pratade om och även batterier och lägga till då även en stark ficklampa så att man ser. För det är inte bra att snubbla och slå sig när det inte finns tillgång kanske till vård på samma sätt. Precis. Du, ska vi ta och låta ut någonting? Ja, men jag tänkte det. Är inte det någonting för våra tittare och er i lokalen? Så gå in på... Ja, du tänker så. Ja, jag tycker inte det. Ja, nej, utlottningen vänder den sig till våra tittare också. Ja, det tycker jag. Ja, för då är det så att då lottar vi inte ut den nu. Nej. Utan man får mejla då till Roger. Nej. Nej, det gör man inte alls. Det här är vår eminente David då. Aha. Som är bakom ljudspakarna här. Han har fixat så att vi kan skicka in det här som ett... vi skickar in det via nätet helt enkelt. Coolt. Sen ramlar in i... min beredskapssamordnares mejl som sedermera rättar och drar en lycklig vinnare då för morgonsoffan.
Det är exklusivt för morgonsoffan. Ah, det här får ni vara med på, för ni har alltså möjlighet att vinna en sån här matlåda. Precis. Så gå in på www.smedjebacken.se/quiz. www.smedjebacken.se/quiz. Ja. Och då är ni med och tävlar om en sån här låda. Så yes. Kör på det, och ni kan göra det redan nu faktiskt om ni vill. Absolut. Tack snälla att du ville komma och berätta. Klockan 15.30 idag står ni utanför ICA. Då kan man vara med och svara på den här quizen. Yes, då har man chans att vinna en låda till. Då har man chans att vinna en ytterligare låda. Så 15.30 utanför ICA idag så är ni varmt välkomna dit. Ja. Tack Kalle för att du ville komma och berätta. Ni får ställa fler frågor till honom efter soffan här. Ja, du behöver ju inte gå och köpa en sån här låda, utan det är ju bara... Precis, hur svårt kan det vara? Hur svårt kan det vara, ja. Du, jag tänkte så här, Pontus, att nu ska inte jag sitta och hålla låda, utan nu ska du få ta hand om den här fantastiska publiken. Det låter toppen, men vet du vad, Julia, du kan få sitta kvar. Jag sitter kvar, ja. Ja. Det blir jättebra. Så vi gör så här då, allihopa. Ni har ju säkert telefoner på er, eller hur? Så gör så här, plocka upp telefonerna. Och så gör vi så här, om alla då bara kan gå till miniräknaren på telefonen. Så borde det se ut sådär någonting, lite beroende på om ni har en iPhone eller Android eller vad ni än har. Så har alla miniräknaren uppe nu? Jättebra. Då gör vi så här. När jag har såna här dagar när jag ska ut och göra saker, så är det ganska mycket förberedelse sådär inför att... Alltså komma ut och uppträda. Så att jag skulle vilja veta att precis när ni tror att jag gick upp i morse. Så du som sitter där borta i skjorta. Precis, du där. Om du skulle bestämma på precis minuten. När tror du att jag gick upp i morse? Det är ju ganska tidigt nu. Så du får lägga i åtanke att jag har alltså gått upp. Jag har preppat en hel del. Och sen så har jag gått hit. Vi har testat en del saker. Och nu är vi här. Så... Vilken tid tror du att jag exakt gick upp i morse? 5.45. Så inte 5.46 utan 5.45. Okej, okay, så då gör vi så här. Vad sa du? Ja, så då gör vi så här. Då trycker vi in 5.45. Och när vi har tryckt in 5.45, då trycker vi på plus. Snyggt. Så jag började preppa för det här redan igår. Och då funderar jag på hur långt jag gick igår. För det är så här, dagen igår började med att jag gick upp, jag preppade och grejade och donade. Sen så var jag iväg och körde en bokning. Jag var iväg och fixade lite på ett av mina andra företag. Och sen så kom jag hem, riggade det sista. Så att hela dagen gick liksom åt till att förbereda på ett eller annat vis. Och då funderar jag på, du som sitter där i randig tröja. Hur många steg tror du att jag tog under gårdagen? Om du ska vara ner på exakta steget. 8993, sa du så? Okej, okay, så då trycker vi alla in 8993. Och så trycker vi på plus igen. Julia. I och med att mina förberedelser började igår, så tänker jag att vi allihopa började med förberedelserna inför just det här redan igår. Jag vet att det låter knasigt, men jag ska förklara vad jag menar. Så om du skulle gissa, om du tänker på hur många personer vi är här inne idag. Hur många steg tror du att vi allihopa tog tillsammans under gårdagen? Tänk på att det är säkert folk som har en hund. Det är säkert folk som går väldigt mycket om dagarna. Så om du bara skulle gissa. 19 378. Och jag tog 8 000 av dem själv. Nej. 59 378. Ja. Okej, okay. Så då trycker vi alla in 59 378. Och så trycker vi på lika med. Då borde vi ha fått 68 916, eller hur? Jättebra. Nu gör vi så här, trycker vi på plus. Julia, nu ska du få göra nästa steg. Det vi behöver här, det är ett slumpmässigt stort tal. Så jag tänker att om du håller upp fingret så där, så gör jag så här. Jag håller för lika med så att ingenting kan hända där nu. Sen vill jag att du trycker på en massa siffror där. Bara tryck. Ja, lite längre ner. Så, ja, det där blir nog bra.
Okej, det här blir stort. Så jag behöver att ni alla plussar på nu. Tryck in de här siffrorna. 3-0. 0-2-1. 9-8-9. Och så när vi har tryckt in det, alltså 30.021.989, då trycker vi på lika med. Då borde vi ha fått 30.090.905, eller hur? Det som är så häftigt med det här är att när vi började prata om just det här tillfället, Julia, så pratade vi om att vi skulle avsluta med någonting häftigt. Mm. Och nu när klockan är precis 9.05, den 30:e i 9:e, klockan 9.05, så avslutas det här. Och allt det här bygger på att vi allihopa har valt precis så som vi har gjort. Och att vi hamnade precis här, här och nu. Jag vet inte om jag ska bli imponerad eller om jag ska bli irriterad för att du påminner mig om att vi just har dragit 5 minuter över tiden. Och det är bevis på det tyvärr också. En applåd måste jag säga. Roger, Roger, Roger. Det var tur att inte du var med i den här övningen som inte kan räkna, tänker jag. Nej, för precis. Hade inte för... Vad säger vi? Ja, men det är helt, helt fantastiskt. Otroligt och oförståbart. Ja. Ja. Och då har vi bara fått små teaser, så ja. Vi kommer se honom på TV här i höst. Du kommer med en ny show fram i mars. Precis, ja. Vad kommer den heta? Det får jag inte säga riktigt än. Det får du inte heller säga. Nej, utan det släpps nu nästa månad. Jag kommer kalla dig hemliga mannen från och med nu. Ja. Ja, det här måste vi ju nyttja i Smedjebacken. Ja, absolut. Ja. Du, jag får väl också passa på att gratulera dig då, Roger. Tack. Till den här fantastiska rankingplatsen. Och det här är något vi lyfter nästa gång. Ja, vi tänker köra lite tema. Så vi har bjudit hit Henrik Navjord från Svenskt Näringsliv. Ja. Och sen kommer Lina och Rebecka från upphandlingen vara med. Mm. Och så ska vi prata lite om härligt. Det. Mm. Vi ska ge en mugg också, David, va? Ja, vi ska ge Åsa en mugg också. Ja, det ska ja, vi. Det, ja, du vet, jag är helt förvirrad. Ska Roger ha en mugg? Roger får ingen mugg. Nej. Nej. Men Åsa ska få en där borta sen. Du, den här får du ha. Kan inte du ställa den i TV4-rutan? Ja, absolut. På bordet som sagt. Där, liksom, när du morgonsoffas med. Du kan ja, liksom men... bli våran smygreklampelare. Vad sa vi? Budgetfråga? Ja, vi får diskutera. Hörrni, förlåt att vi har dragit över tiden. Vi hoppas ni tycker det var värt det. Tack för den här gången. När är nästa gång? 28 oktober. 28 oktober ses vi här om ni vill och om ni kan. Tack så mycket. Trevlig helg på er allesammans.